Jag startar varje dag med att läsa några dagstidningar och på min padda. Jag använder YouTalk för att hjälpa mig och lära mig svenska. Ja, det finns flera digitala tjänster som Götabiblioteken tillhandahåller och några av dem ska vi få höra om nu i podden Internet för alla eller. Och den här podden spelas in i samarbete med Götabiblioteken, Regionbibliotek Östergötland och Digital Kreativ Verkstad på Linköpings stadsbibliotek. Den produceras i samband med All Digital Week, en europeisk kampanjvecka för digital delaktighet. Och jag heter Christel Walsinger. Götabiblioteken erbjuder en rad digitala tjänster som ger den som har lånekort möjlighet att bland annat läsa böcker och tidningar och titta på film digitalt. Det här har Linda Skårbratt full koll på som är utvecklingsledare för Regionbibliotek Östergötland. Jag snubblar ju nästan på det där ordet, men hej Linda! Hej! Du sitter där och håller för skratt. Du och jag sitter i Linköpings stadsbibliotek nu och spelar in på lite coronasäkert avstånd. Sådär. Självklart. Och det ekar lite här inne, kan vi väl påpeka för de som lyssnar, om de undrar varför det låter så. Normalt finns det ju en liten poddstudio här i biblioteket, men den är stängd under pandemin. Men du, utvecklingsledare för Regionbibliotek Östergötland, vad innebär det då? Vad gör man då? Ja, vad gör man då? Jo, i mitt fall så är det att jag är samordnare för en webbredaktion, så att jag har ansvar för det. Och jag har hand om en grupp som jobbar just med bibliotekens e-tjänster. Att välja in e-böckerna och välja ut vilka databaser och söktjänster som vi ska ha. Sitter ni och testar sånt då och kollar? Höll inte måttet, men den här ska vi ha. Ja, det var roligt. Ja, men vi kollar runt och gör lite omvärldsbevakning och ser vad som finns på marknaden. Har det ökat mycket, den typen av tjänster, eller? Ja, eller ökat, men intresset har väl ökat för tjänsterna. Det tycker jag. Och det känns kul. Så vi hoppas att fler upptäcker våra fina tjänster. Ja, precis. För många av de här har ju faktiskt funnits här ett tag. Ja. Men blivit mer uppmärksammade nu förstås, när vi inte kan röra oss fritt i samhället. Precis. Vi ska ju gå igenom några av de digitala tjänsterna som ni erbjuder. Titta lite närmare på hur de fungerar och sådär. Men det som är gemensamt för alla är väl just att man behöver ha ett lånekort. Ja, det behöver man. Och om man nu inte har det? Då kan man gå in på gotabiblioteken.se och registrera sig som biblioteksanvändare och skaffa ett bibliotekskort. Själva kortet får du först när du besöker oss. Så tidigare har vi haft att man får vänta 30 dagar. Men nu i och med pandemin så har vi förlängt så att man kan vänta 2 månader innan man besöker oss och får sitt. Då kommer man in och legitimerar sig och får sitt bibliotekskort. Just det, men man får ett nummer som man kan använda nu. Ja, man använder digitalt. Sitt personnummer. Ja. Och sen får man välja en PIN-kod som man använder för att logga in. Just det. Och då öppnar sig en värld av roligheter. Yes. Ja, det gör ju faktiskt det. Och om vi börjar lite med det som ju många ändå förknippar då biblioteket med traditionellt, det är ju att låna böcker. Och det kan man ju göra digitalt också. Ja, vi har e-böcker och e-ljudböcker. Och det lättaste sättet att ta del av dem är väl att använda appen Biblio. Som man kan ladda ner. Vilket jag gjorde precis innan här. jag har lånat, men det var nog innan. Jag gjorde det inte via Biblio i alla fall. Nej. Men hur mycket får man låna, hur mycket som helst? Nej, det finns en begränsning. Det är 8 böcker per månad då. Och det är en tillfällig ökning som vi har nu i samband med coronatiderna då. Ja, just det. Men finns alla böcker att låna elektroniskt? Nej, det gör de ju inte. Och vi har en begränsning på vilka vi kan erbjuda. Det beror ju på vilka böcker som våra leverantörer kan erbjuda och vad förlagen säger och sådär. Ja, okay. Men väldigt många finns att låna. Ja. Så om det till exempel är en väldigt lång kö på reservationskö på den fysiska boken, alltså pappersboken, så kan man ju alltid gå in och kika och se om den finns som en e-bok. Och är det då obegränsat antal människor som får låna den elektroniskt? Ja. Det är så? Ja. Den kan inte ta slut? Ja, vi har väl en budgetgräns, men vi har inte uppnått det just den på en särskild titel. Så. Det finns en gräns, men den är väl... Den tilltagen, ja. Okej. Det ska till att det kommer någon sån här ny som alla vill ha exakt samtidigt, så det kan bli lite mäckigt.
Har ni märkt av utökad, eller en ökad låning av e-böcker under pandemin? Ja, det har vi. Helt klart. Mm. Mm. Och det tror jag i hela Sverige att man har sett en ökning. Så. Mm. Men vi har ju höjt även där då, taket för hur många e-böcker vi kan erbjuda. För det är ju även där en gräns liksom, så att, per månad. Mm. Men, så den har vi också utökat. Mm. Men ja, det känns positivt att fler upptäcker e-böckerna också. Ja, precis. Mm. Mm. Och många som besöker bibliotek till vardags gör ju det också för att läsa tidningar från olika delar av världen, magasin och dagstidningar och sånt. Och vi ska få höra en röst om det. Jag blev väldigt glad för några år sedan när jag fick reda på att det fanns en funktion som heter Press Reader, så att jag med hjälp av mitt lånekort kunde logga in och läsa tidningar på nätet gratis. Och sen dess har jag hållit på med det. Jag startar varje dag med att läsa några dagstidningar och på min padda. Och jag tycker det är jättebra. En funktion som jag gärna skulle vilja att flera kände till. Ja, Pressreader pratar vi alltså om. Ja. Ja, berätta vad det är. Det är en fantastisk tjänst där man kan läsa tidningar och tidskrifter från både Sverige och utländska tidskrifter också. Mm. Så man kan välja och vraka bland många. Jag tror det är 7000 publikationer, om inte mer. Så att, det räcker ju. Det räcker. Så att det blir över, ja, precis. Men hur hittar man till den? Ja, det enklaste sättet är väl att gå via vår hemsida. Mm. Och då går man in under Använd biblioteket. Mm. Och så har vi en meny som heter e-tidningar. Ah. Och då hittar man Pressreader. Mm. Och då är det bra att man har loggat in med sitt bibliotekskort och sin PIN-kod, för då dyker det upp en länk som man kan klicka på så man är inloggad. Mm. Och det är ju om man är utanför bibliotekets lokaler. Är man på biblioteket så kan man klicka på en länk direkt. Ja. Och finns det någon begränsning där i hur mycket man får läsa? Kommer det ett larm om jag öppnar min 3000 tidning? Nej, det är bara använd så mycket som möjligt. Ja. Då blir vi bara glada. Ligger det gamla titlar där också? Eller är det de nyutkomna? Det är både och. Det är blandat. Ja, det är blandat. Det är lite olika regler beroende på vilken tidning och tidskrift som... Ja. Det är ju vad de som ger ut dem har satt för regler. Men där finns ju dagstidningar till exempel. Ja. Mm. Mm. Men man läser dem i... De är inlästa som tidningssidor, va? Men det är inte liksom någon slags digital upplaga. Nej, som så... man har annars kanske. Nej, precis. Det är ju inte som webbsidan motsvarande för tidningen. Utan det är ju som tidningen. Så man får ju verkligen den här upplevelsen av att läsa tidningen fast trivs med digitalt. Det. Ja, precis. Ja, exakt. En annan rolig tjänst som jag inte kände till alls innan, som jag fick lära mig om nu, den heter U-talk. Mm. Vi ska lyssna på en röst som berättar lite om den också. Hej, jag använder U-talk för att hjälpa mig att lära mig svenska. Det är så bra, tycker jag, för att jag kan ju bygga ord för ord. Och jag kan ju uttala min svenska på ett bra sätt. Berätta vad det här är för slags app. Ja, det här är ju en språkapp så att man kan lära sig olika språk. Och det känns, tycker jag, väldigt häftigt. Jag har testat det lite. Mm. Jag har ingen språkbegåvning så att jag skulle behöva använda det mer. Ja. Men jag vet att till exempel inom samhällsorienteringen för nyanlända så använder man den här och visar appen för att de som är nya i vårt samhälle ska lära sig svenska. Mm. Och det är precis som hon berättar här, att det är ett sätt att lära sig svenska. Mm. Men det finns ju väldigt många språk så att det är ju bara att gå in och kika och upptäcka de fantastiska språken som finns. Ja, jag tog ju hem den då. Och jag har valt in japanska här, jag tänkte det var lagom utmaning. Så jag tänkte bara demonstrera lite, det var väldigt lätt måste jag säga att röra sig. Och då kan man då välja till exempel de här allra första orden man kan lära sig. Jag skulle vilja ha en kaffe, tack, tyckte jag kanske kunde vara lämpligt. Och då kohi okudasai. Och då när jag upprepar det här så spelar jag in det så här. Kohi okudasai. Ja, men det lät väl bra. Ja, men tillräckligt va? Tror jag får en kaffe i
Kyoto. Det tror jag. Jag tror de blir glada att du försöker. Vad heter? Och där kan man också, man kunde sakta ner uppläsningen av fraser och meningar med hjälp av en snigelsymbol. Lite lagom illustrativt. Ja, men precis. Ja, men, så den är ju härlig. Ja, den bygger ju på att man kopplar ihop bilder och ord och upprepar och så. Så att, det är så man ska lära sig. Och sen att man gör olika spel och hamnar på olika nivåer så att man ska liksom bli triggad att komma vidare i sin språkutveckling. Mm. Vet du något om hur många språk? 140 språk att välja på, så att det finns en del. Man har inga ursäkter där, nej. Att inte göra någonting. Men hur hittar man den här då? Ja, det här kan man också hitta via vår hemsida. Använd biblioteket, arkiv och databaser. Och så hittar du den under U-talk. Yes. Så den kan man ladda ner i sin telefon då, ja. Till exempel. Ja, man blir hänvisad till en sida där man kan ladda ner den. Just det. Mm. Slutligen ska vi prata lite film och nu ska vi höra från en person som använder sig av filmtjänsten Vidla. Hej! Jag vill bara berätta hur mycket jag älskar er nya digitala filmutlåningstjänst Vidla. Jag älskar att utbudet är så stort. Jag tror det finns över 1700 filmer nu. Och att det är så lätt att använda tjänsten. Det är bara att gå in till vidla.se eller gå till appen. Välja vilken film jag vill se och sen fylla i vilket stadsbibliotek jag tillhör, lånekortsnummer och PIN-kod. Och sen kan jag njuta av den film som jag valt. Jag älskar också att utbudet är så brett. Där finns allt ifrån gamla klassiker med Ingrid Bergman och Jacques Tati till nyare filmer som Parasit och En oväntad vänskap. Den enda nackdelen som jag kan hitta är väl att det är svårt att begränsa sig till att bara låna 5 filmer i månaden. Men den begränsningen kanske ändras om vi blir fler som använder tjänsten. Mm. Nöjd och glad användare där. Ja, det är jättekul att höra. Ja. Men ni har ju faktiskt 2 filmtjänster. Hon pratar om Vidla, men det finns också en som heter Cineasterna. Precis. Ja. Cineasterna har vi haft väl 2018 om jag inte minns fel. Mm. Och den har funkat väldigt bra och varit väldigt populär. Mm. Och vi har känt att det finns ett intresse av e-film eller strömmande film. Mm. Och då tyckte vi att det vore intressant att erbjuda ytterligare en tjänst. Mm. Och då kom Vidla in i bilden. Mm. Och den är egentligen den är tillfällig nu, eller? Den är tillfällig. Under åren? Ja, precis. Ja. Det har varit en satsning, särskilt då, med tanke på corona och så. Ja. Så att, fram till den sista juni i år så har vi Vidla under en testperiod och ser lite hur det funkar. Det är ju ett rätt stort utbud av filmer på båda de här tjänsterna. Vad är det för typ av filmer som hör hemma här? För det är inte riktigt samma som på vanliga betaltjänster. Det ska ju vara kvalitetsfilm. Ja. Film för cineaster. Ja. Det är lite därför det heter. Ja. Men också lite beredd på vartifrån filmerna kommer. Det ska inte bara vara svenska eller amerikanska filmer, utan det ska vara en bredd. I båda tjänsterna erbjuder det. Mm. Så att man ska kunna upptäcka nya filmmakare och filmländer som man kanske inte testat tidigare. Det ligger ganska mycket tips om film på de här hemsidorna om man går in och kikar. Dels olika bibliotek som tipsade, jag tror att det var inne i Vidla. Ja, precis. Ja. Det finns olika tipslistor, olika teman och de skriver gärna artiklar och är väldigt aktiva på sociala medier också. Mm. Så de har torsdagspremiär och fredagsfilmen och lite sånt där som man kan få tips ifrån. Kul! Och de där går att ha både som app tror jag och köra via sidorna direkt. Ja, då kan man ju ofta strömma upp på tvn om man har koll på sin Det är lite AirPlay. Olika beroende på vilken teknik man använder sig av, men det är klart, det är ju för att få hela filmupplevelsen såklart. Ja. Mm. Är det fler tjänster du vill tipsa om? Ja, alltså vi har ju många fina tjänster, men Global Grant är en tjänst också som jag tror att många skulle kunna ha nytta av. Mm. Om man kanske tillhör en förening eller och behöver bidrag, kan ju vara lite tuffa tider nu och sådär. Då kan man gå in och söka i Global Grant och hitta fonder eller stipendier som man kan söka medel från så att man kan utveckla sin förening eller satsa på någonting. Och det gör vi hela världen då förstås, som heter Global Grant. Ja, Global Grant. Ja, men det låter ju bra. Så det kan vara ett tips. Ja, och är det mer tjänster på ingång? Nu blir man ju så här sugen på mycket vill ha mer. Girig, ja precis. Vad kan jag mer få?
Nej, inte just nu. Nej. Men Götabiblioteken funderar kring sina digitala tjänster. Mm. Och vad användarna vill ha och lite sådär. Så att det, vi får väl se vad som händer framöver. Om man är sugen på något särskilt kanske man kan höra av sig till er och tipsa lite. Jättebra om man gör det. Tycker vi är kul. Vi lämnar förstås länkar till alla de här tjänsterna i våra show notes till den här podden. Tack så jättemycket för den här guidningen. Ja, tack själv.